Verkligen ny video här på min kanal. Förlåt att jag inte har uppdaterat ett piss, men det är för att jag har sommarlov och sånt där och bla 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 bla. Men det kommer komma videos när som helst, så det blir inte på fredagar som jag sa i den förra videon. Och jag försöker lägga upp, men ibland så går det inte. Och jag har typ ingen utrymme med min telefon, och ska jag filma med min kamera så blir det, måste jag göra på datorn, och det är så jävla jobbigt. Men vad skulle ni vilja se för video? Skriv gärna i kommentarerna. Jag kan göra det. Jag har tänkt gjort så här. Makeup challenge. Mix makeup challenge eller vad det heter. Och så har jag tänkt också att göra. Vad heter det? Ni vet det här. Jag kommer inte ihåg vad det heter helt nu. Men jag har i alla fall börjat femman, vilket ni som följer nog också har gjort. Eller fyra, eller tre, eller sexan, eller sjuan, eller åttan, eller nian, tian, eller tolv. Jag vet tyvärr inte. Men. Alltså jag kommer ha rätt mycket läxor. Så alltså, jag kommer nog inte ha tid med YouTube så mycket. Även om jag vill fortsätta mer än vad jag vill med mina läxor. Men jag ska försöka lägga ut. Men vi ska försöka få en video i veckan i alla fall. Sen blir det kanske mer eller mindre. Det får jag uppdatera om mer. Men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Och gilla så missar ni ingenting. Och kommentera så missar ni absolut ingenting. Och följ mina sociala medier. Hejdå!